Sådär, jag ska beräkna det här då. En halv upphöjt till 2, det är ju 1 i kvadrat som är 1 delat med 2 i kvadrat som är 4. Adderat med 2 upphöjt till minus 4 är det samma som 1 delat med 2 upphöjt till 4 enligt potenslagarna. Sen är det minus 1 delat med 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3 är 8. Sådär. Så det här är det samma som 1/4 adderat med 2 upphöjt till 4. Det är 4 gånger 4, alltså 16. Så det är alltså 1/16 minus 1/8. Så jag får göra om det här då till 16. Då förlänger jag första bråket med 4. Så jag har 4/16 adderat med 1/16. Sen ska jag ta bort 2 16. Så det här är då 4 plus 1 minus 2. Så det här är 3/16. Sådär.